banan och den extrema ramen. Ivarsson på drift och hållstad här på grund av kvalen etta i hela Europa. Nu ska du ut och testa en bil som lätt kostar en halv mille i bara delar. Får vi se om hon är försiktig med den där. Han har lovat att han ska i pannrummet. Hästknät överkubbat baklänges. Kom då! Ja, vi hör ju själv. Thank you.